Hallå, hallå. Spel ska startas. Där. Tjoff, Mirror's Edge. Fredagsmys ska vi ha idag. Det här är spelet har jag ruskigt fina minnen till när jag spelade för sådär 10 år sedan när det kom. Jag vet ganska exakt när jag spelade detta. Jag spelade det sent, precis innan jul, december 2008. Körde jag det. För jag vet, för att nu ska vi se här. På julafton 2008 så åkte jag ut på 3 månaders långresa. Backpacking i Asien med min, ja, numera exfru. Och jag spelade detta kvällen innan, minns jag. Jag klarade detta kvällen innan. Ja, men jag tror att det här är. Jag spelade på 360. Jag tror att PC-versionen som jag spelar nu kan ha kommit 2009. Men sen dess har jag inte spelat i alla fall. Så jag hoppas att det håller lika bra som jag minns det. Once the city used to pulse with energy. Dirty and dangerous, but alive and wonderful. Now, it's something else. The changes came slowly at first. Most didn't realize or didn't care and accepted them. Av en händelse så håller jag på att läsa den här. Känns lite relevant i den här storyn. Refused to conform or pushed to the sidelines. Criminalized. They became our clients. We call ourselves runners. We exist on the edge between the gloss and the reality. The mirror's edge. We keep out of trouble, out of sight, and the cops don't bother us. Runners see the city in a different way. We see the flow. Rooftops become pathways and conduits, possibilities and routes of escape. The flow is what keeps us running, keeps us alive. Och det kallas väl för runner's vision, tror jag. Att det blir rödmarkerat där man kan interagera. Check out these new training grounds, pretty slick, huh? So let's not run around, duty, so get to her and just go with the flow, okay? Celeste? Var det Otis? Han får, nu kan han få sin Celeste-fix. Try to jump. Okej. Okay. Den är ju skriven, 1984 är ju skriven ganska mycket innan. Ducka. Den knappen tror jag. Current challenge. Då springer han upp, tack. Wee! Det var sopigt. Lisa Miskovska, ja. Som gjorde soundtracket till den här. Till det här. Hi Faith, welcome back. Still Alive, ja. Som är typ samma titel som Portal-låten. Vi har lite förvirring i våran Discord här. För ett tag sedan. Om just det. Ja, ska vi springa på kanter också? Ska jag hoppa över istället då? Okej. Okay. Right trigger. Okej. Jag kan också säga också att det är ett av de snyggaste spelen, alltså 3D-spelen som fortfarande håller än idag. Mycket för att art directionen är så. Oj!
Den är så pass simpel och rak och ren. Det skalar bra, man säger. Jag gillar det mer när det fokus ligger på art direction snarare än många polygoner. Hopp. Vad tog hon väg? Det känns ju typiskt rätt dumt att hoppa ut här, va? Left button. Jag kan ju inte PlayStation-knapparna. Vad heter den ens? Den. The ledge above you. Wii-training, precis. Tjena, skräffatse. Ja, just det. Det var ju du som var här när vi pratade om det sist, ja. Ja, Solarfields är ju favo för mig. Även Carbon-based Lifeforms som vi pratade om senast. Alltså, var... To wall climb to the ledge above you. Left button. Aha, så. Ska jag bara runt här, eller? Japp. Det ser lätt ut. Ah! Hur ska jag få till den där, då? Left button, right button. Aha, jag vrider mig i luften. Så. I see. Det här känns ju inte som ett musikbordspelare. Men det går nog att spela med mus tangentbord säkert. Det ser farligt ut där. Yay! Tack för den! Wow. Aha, jag får hålla uppe fötterna. Ajajaj. Jaha, okej. Okay. Hoppa. Och rulla. Ja, men... Vad står det nu? Hoppa. Hold left trigger. Hold to skill roll when close to the ground after high fall. Ja, okej. Okay. Jag måste trycka ner där. Det är nära kanten. Aj! Så. Skill roll. vart nu då? Ja, där borta. Tja. Hallå, Celeste. Merc wants me to run you through some sparring. You know how he is. You ready? Yes. Okay, come on. Ja, precis. Vanliga brev igen, ja.
Ska vi köra en passive run, eller? Att vi inte pangar med vapen alls. Men jag hittar. Jaha, timing också. Låter rimligt. Slow motion. Slamra. Okay, that's enough training, ladies. Gotta get to the real thing. Drake's got a job for yourself, so check in with him. Faith, let me know when you're ready to get going. See you later, Faith. Hello, Celeste. Play a game, fan. Stay here. Jag var själv på hustaken. Har ni spelat tvåan på detta? Jag testade lite grann när det kom, men det var ju inte riktigt i min smak. Massa open world och tråkigheter. Börja nya spelproblemet har jag också. Det är därför stream är så bra. För då är liksom bara, nu ska jag spela det här och sen är det ingen återvänd. Okej. Så. Vart hem? Kan du spela dataspel på din tv nu? Har du inte kunnat det innan? Jag ser ingenting som är rött. Get to the communications tower to meet Celeste. Okej. Det är där borta då. Det måste ju vara den. Vad fan, vi drar alla då. Oj! Tittar inte ner. Oh! You're taking your sweet old time, so let's get pissed. She's almost at the comms tower and you ain't. Get moving and give her the bag. Cell will take it from there. Ja, jag vet Bad Rang, då därför jag sprang runt och tittade efter röda objekt. Fanns inga där borta bara. Fick jag bara lita på det. Ja. Alltså. Vilken jäkla knapp var man. Okej, så. Det var rätt överallt.
Wires a fizzing about you, Faith. Sounds like some blues are headed your way. Huh. News chopper tipped them off. Ja, inte det. Ska vi öppna någonstans? Hej Grand. Shand? Grand? Det finns just nu inga planer på det. Men sånt kan ändra sig hela tiden. Det beror lite på hur... vad man får feeling att göra. Sekiro var ju det senaste sånt projekt jag drev igenom. När det kommer något nytt spel som är intressant nog så händer det nog. Okej, okay, det där är nog collectibles bara. Oj. Spelprogress heter fan. Men det är kul att du gillar dem. Jag har haft jäkligt roligt när jag gjort dem också. Var den där? Let me see. Ja, man titta. Ska jag ögonen med sig när de spelar det här? Det är väl det som är skillnaden på när man spelar på hard sen också, va? Att du har inte... Runner's Vision, att det blir rött är inte med. Ja, hej Peter. Always try to get away from hostiles. Det är ett typiskt bra tips generellt. Oj. I'm working on it. Ja, jag vet. Det är... Oj, där var du. Jag vet inte om jag... Spring! Jag tror att alla är skitdåliga på att skjuta i framtiden. Jag ser inget rött. Här är det ingen skoj. Läsa chatt säger jag. Läsa chatt och spela det här samtidigt var svårt. Hitta. Okay, I got it from here. Okay, they're playing rough cell. I'll be fine. Get out of here. Det skjuts bredvid fel. Ja, man kanske inte ska skjuta rakt fram på någon som springer. Stark är hon. Stronka nyper. Ja, det här hade varit asfett i VR. Kan inte någon kolla om det finns en VR-mod eller något? Det känns verkligen som ett VR-spel.
again, Officer Connors. Seated VR, ja. Men det finns ändå alltså. Anyways, it's 56 West Arlen Drive. Tell Lieutenant Miller. Copy that. I'll relay the message, Officer Connors. Thanks. Connors out. Hello, sis. You there, kiddo? Hey, Mark. I bet you're listening to the chatter. You know me. We'll try and get some sleep. Ja, nej, nej, det vet jag inte, att det inte finns, men... Men det är svårt att göra, liksom, seated VR moddat till spel. Det känns inte som det borde vara så svårt. Ja, jag vet. See you, Merc. Shots fired. Repeat, shots fired. All units, proceed to 56 West Arlen Drive immediately. Proceed with caution. Kate! Are you, Kate? Where are you? Mm, precis. Kan tänka mig det också. Merc. You off? Just get on comms and track me. Almost there. Tjena, Jon. Säg mig att det är grattis till 2020. Vi alla är ju i 2020, så det är inte så mycket val. Vi kan säga grattis, det är trevligt. Ska jag hit eller? Nej, jag spelade uppföljaren. Men, tips. Om ni skulle råka hänga vid en, på en klippa så, då ska ni inte släppa. Ni ska trycka på hoppknappen. I verkligheten alltså. Nu går det bra. Nu går det ruskigt bra. Upp. Jag kan stanna i 2019. Det var... Aj. Vad är det här? Vad händer? Det är det där skåpet. Eller stängslet. Kan jag stanna i 2019 om jag vill? Det jag försökte säga var att 2019 var ett ganska bra år för mig. Jon, förresten, skulle du på kryssningen på om en vecka? Kommer inte ihåg. Fånga kanten. Kommer inte ihåg var vi landade i. Riktigt. Men hörru. Jag typ snubblade på en sten eller någonting på vägen. Åh, det är Bastion och Transistors nya, eller är det de skaparna? Som jag inte kommer ihåg vad de heter nu. Det måste jag kolla in. Ja, nej, jag hade det tillräckligt på fart, men sen så typ snubblade jag väl på någon jävla duva eller någonting i slutet, så tappade jag farten. Okay, Drake says there's been some heat on West Arlen, Pope's place. I guess that's where you're headed. Hej, Sara. I'll tell him what's going on there. Nu säger du hej i alla fall. Din lurker. Vi ska åka på kryssning i alla fall. Sur att du missade dig, Jon. Du missade ju Antelope till och med. Ja, du, hej och välkommen, Irise. Vi kan köra en snabb recap på svampriket. Ska jag försöka prata samtidigt som jag gör det här. Men uh...
Rätt och rätt. Ja, vi tar den här hissen då. Knapp. Oj, nej. Okej, där var det den knappen. Jo, vad jag skulle säga var att svampriket, vi är 13 personer som gör svampriket. Site som har funnits sedan 2010. Har gjort en av Sveriges största poddar sedan 2012 och gör massa andra grejer. Streamar är bara en av grejerna vi gör. Främst är det jag som streamar. Det mesta är mest av tiden, men det är, vi gör jättemycket annat också. Kolla svampriket.se. Där finns allt vi gör. Kate, what are you doing here? What happened? Did you? No. You don't recognize him? Should I? Jag är ju inte superglad i roguelikes. Robert Pope, friend of Dad's. Just för repetitionens skull. He called me. Det är ju svåra spel också. Talked much since I joined up. He had a break-in last week. He's still a campaigner. Don't you read the news? It's not news anymore. It's advertising. He was running for mayor. So the break-in must have really spooked him then. That's what I thought. But it was odd. He told me about the break-in, asked me to come, then asked after you. Really? I haven't seen him for at least 10 years. Anyway, he was alive when I got here. Jag körde när det kom, 2008 typ. Everything went inte kört sedan dess. When I came to, he'd been shot. And I'm pretty sure it's with my gun. There was a book on the desk, a diary. It was gone. I'm sure there was someone else in the building. Left my radio in the car, haven't had time to phone it in. Come on, come with me. Take you somewhere safe. This isn't the time to run. I'm not like you. Running will just make me look guilty. You think this was an accident, Kate? There are no accidents in this city. Someone wanted him dead and wanted you. Man känner sig ju lite kass. När jag vet hur jäkla snygga speedruns är på det här spelet. Man känner sig som lite klumpig. I can't get involved in this, Kate. You know what I do. I just can't. Blue's incoming, Faith. You might want to be outgoing right about oh now. Varma mackor och öl. Är det bättre än kalla mackor och varm öl? Ja, en gammal kompis som jag umgicks med 15 år sedan kanske. Han gillade kall pizza och varm öl. På riktigt. Kryssningen är 9/10. Eller om det är 10/11. Ja, där. Ja, titta. Shit. Get out of that building, Faith. Nu måste vi springa ut från det gröna. Squad swarming on you, Faith. Find a way out of there. Och det var ingen bra väg. Det här känns... Tryck! Nej, ah! Släpp. Oh shit! Ah, ja, tack. Counting office. Då får vi bättre på att märka ut vart jag är. Kan jag inte öppna någon av de här? Nej. Aj. Var är jag nu? Spring! Okej,
precis, don't shoot messenger. Åh, oh, det är mycket leap of faith här nu alltså. Ja, det där med kardäck är ju skithäftigt. Aj! De är väl stormtroopers som vet att de är lika bra på att skjuta som stormtroopers. Nej, men det är ju ett sånt märke där. Ja, vi tar den här vägen då. Upp, upp, upp. Tål man hur mycket som helst, eller? Det var dumt. Ah, nu är jag helt disorienterad. Vad ska jag? Hit! Aj, sopa! Jag går rätt nu. Jag har inte lubbat runt allting nu. Jo, det här. Just det, jag ska ju... Nu kommer jag ihåg. Amen! Upp. Nej, där vill jag inte gå. Men nu är jag ju runt igen. Jag tyckte jag klättrade uppåt. Tydligen gjorde jag inte det. Ja. Hur kunde jag komma tillbaka hit när jag klättrade uppåt typ en massa våningar? Ja, ärvar. Ärevarv kanske det heter, förresten inte är. Ärevarvet var väl... Attans, dit såg jag. Ärevarvet är väl Lisberg. Den finns väl inte längre. Spring! Nej. Oh. Tjena när folks.
Yeah, you can breathe out. Damn, what a mess. Ja, det var det. Can't believe Pope's gone. Shit, man, this damn city. So you know him, huh? Nu är det gult istället. You sure opened a can of worms on this one. Take the bridge across the avenue and head to Centurion Plaza. We have a brand new story here on CI Channel News. Picking up squad cars moving in on you. You ain't got much time. Och sopa. Ut. Helt ärligt, jag är inte helt hundra på vad poliserna tror. Jag har inte superkollat story. Det är inte det som är det viktiga, känner jag. Picking up squad cars moving in on you. You ain't got much time. Nu är det liv. Nej. Eller? Nej. Öppna. We have a breaking story here at City Eye Channel News. Attorney and mayoral candidate Robert Pope has been found. Jag tyckte att jag landade på vägen, men det gjorde jag tyckte inte spelet. No. Punch through to the plaza. Ska jag... Åh, jag visste det. Jag är på plasset. Aj! Det blir blått. Åh, lilla. Åh, så kanske. Should be an exit off the rail overpass in the plaza ahead. Creek heads to the other side to get down. Är det rosa eller lila? Det där. Jag vet inte riktigt. One at a time, remember. No. Sop-polisen. Men... Blues up ahead. Be careful. Japp, planen är att köra pacifist. Då folk mellan i skrevet pacifist. De överlever. Okej, så det här hoppas jag klara, alltså. Så nästan ut som Marcus i Detroit där. You okay? Nej, det gjorde han inte. På håll gjorde han det. You did good, Faith. No word on what's got the blues so trigger happy, but I'll keep on it. And don't worry about your sis, okay? We'll fix it. Okay.
hell, Merc? Something's got somebody rattled, kiddo. I don't know what it is, but they're mighty jittery. Hey, Sal. Take long to lose them? Nah, those blues can't move for shit. They've gotten a little gun happy, though. Wires are fizzing about Pope's murder. Blue traffic is up. Way up. Don't know what's got into them. Ja, hon är chill. Hon kan ju det här med fallteknik. Det är so why all the heat? Ta lite skott här och var också. Lugnt. From a crime scene. Now every cop in the city seems to be after her. That the evidence you lifted? Yeah, I think it's from a diary. Rest of it was gone. All I can make out are Icarus, maybe, and to the highest. Jag tror det är Ikaruga. Wasn't he the Greek guy? Yeah, his dad made him some wings out of feathers and wax. Then the boy flew too close to the sun. No more wings, no more Icarus. If anyone's heard anything, hey, you know who it'll be, Faith. Yeah? I know he ain't a runner anymore, but he's got contacts. You can't avoid him forever. Wanna bet? Who? Jackknife. Jackknife. Vad betyder ens Jackknife? Jackkniv. Roots crawling with blues, though. Vi tar en gång. Ja, men Jack. Jag vet ju att det är en fällekniv, va? För det är, eller, ja, jag tror att det är en fällekniv. Men just Jack. Det hållet. Jag tror att jag har en knapp nu som jag kan trycka på så den riktar om mig. Oh. Oh. Ska den bara skjuta på mig nu igen? Jag är i direkt brott mot stan är jag. Oj! Nej! Det är lasersikten och grejer. Nej! Sluta! Släpp upp mig! Så inte ha lasersikten i röven. Ingen bra grej. Ja, just det. Ner först. Nu. Nej, det är här hållet. Ja, så. Här uppe har vi en på bron. Aj, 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 aj. Vi tar den här. Spring! Åh, inte laser. Off, nu blir det dumt. Nu är det jättedumt. Gas, farligt. Stäng av gas. Mm-hmm. På nästa. Oh. Du menar att jag hade jättebra lokalsinne där? Jag bara yrar omkring. Into the storm drains.
Var? Ska jag hit? Ah! Aj, aj, aj. Men du. Okej, vi prövar igen. Någonting sånt måste de ha gjort. Bra om jag springer upp. Upp här. Så, och så tar jag dig. Mindre bra. Mindre bra. Jag vet inte riktigt vart jag ska ta vägen här. Det är så. Här är det bara. Spring lite på väggen. Hoppa lite. Ska... Again. Bra, hit ner kan vi ta till dig. Så, parkour! Hej. Riktigt dålig parkour. Jag missade väggspringet. Parkour! Nej. Åh, tur! Var är... Här kan man stå. Det känns inte som att det är helt rätt, men här kan man stå. Aj, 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 aj. Det var långt. Det var inte så långt. Vi hoppar hit. Hur effektivt är det egentligen att göra en sån här combat roll? Sån här. Kan man droppa 10 meter ner och bara dra en kullerbytta så är det fine. Har vi någon parkour-expert här som kan förklara detta? Ah! Man skulle ha såna skor som Shell har i Portal. Och så ska jag... Jag råkade ju ramla ner innan. Hur bra är Tuck and Roll? Det här är sjukt långt ner. Oops. Ebbe fel. Jag vet att jag ska ner, men... Och då kan man glida på det här rätt.
Ja, titta. Nu passar det och visar att det var rött. Ta! Nej! Jag ska inte klättra uppåt gärna, va? Mm, där borta finns ju en sån. Ta den vägen istället då. Nu minsann blir det rött. Mycket tidigare. Glid. Och det här var högt. Vi hoppar hit, så. Så. Okej, så problemet är att jag har gått hela tiden. Men, åh, tag! Jag skulle gått det här hållet och inte andra hållet. Tack. Greppa! Hon hatar att greppa. Ja, de har grävt till resan till jordens medelpunkt ska det bli. Det här är... Det blir så här en Jules Verne-äventyr det här nu. Åh, tack! Åh, lite till. Vi droppar väl bara. Så. Det var en bit. Moka på den. Kylvärn brukar det på svenska i alla fall uttalas. Det går säkert att snofsa till det ännu mer på franska. Men Jules Verne heter den ju inte i alla fall. Så mycket kan jag säga. Skulle jag in här, har du tänkt? Jules Verne. Ja, det gick ju inte bra. Vart var den här grejen jag slog på? Tjena och god fortsättning. Var någonstans var den här knappen? Där borta. Spring på väggen! Please! Mm, okej. Okay. Vanligt. Åh, men! Slappar. Kör. Så hoppar vi lite. Och så gör lite så. Spring. Skynda dig. Fetta. Det blir grönt. Det är inte helt olikt Tony Hawk-spelen faktiskt. Gud, vi har haft mycket kul med den serien. Jag är lite sugen på att spela det. Den hinner man ju inte. Okej, jag tror att man ska dit. Och man ska hoppa dit. Eller något.
Ja, precis så är det. Kolla. Såna där coola moves kan man göra. Ja, det är samma sak här. Tydligen. Nej, inte streamat något Tony Hawk. De är ju knappt ihåg alls hur man spelar dem. Om jag skulle streama ett spel, är det tvåan då eller? Fyran till PS2 alltså. Och jag har ju varmast minnen till tvåan. Lite trean. Det var väl i trean som de kom med manuals som man kunde länka ännu mer. Sopa! Ramlar 2 meter och dör! Got some drain plans. Shouldn't be an exit on the other side. Looks pretty high up. Är det så det var? Hopp. Keep going. Don't think those blues won't come down here. Hey, getting something on the wires. Shit. Looks like they anticipated you might duck in here and send a sniper team ahead. Och de har sina jäkla snipers. Alltid snipers. Jag har sagt det. Inget laser i min röv, tack. Bra, checkpointen. Amen. Pro tip är att man ska ta sats, titta bakåt först. Nej, ingen laser! Fan! Nej, jag vet. Ändå så sitter jag och sneglar på chatten hela tiden för att försöka prata med er, men... Okej, ta den då. Take those snipers out or keep out of their way. Just get your ass through there. Pew! Ja, ta den. Bort med det. Aj! Hoppa för tidigt. Men vilket spel, vilket Tony Hawk har bäst musik då? Okej. Oh. Jag tänker också tvåan. Men jag kan ju inte bara teleportera bort mig. Sluta tjata på mig. Va? Jaha.
Gick det bra för dem då? Jag bara hörde bara från Ludde att det visst var lite svårt. Aj. Aj, aj, aj! Kanske jag kan titta härifrån vart det är jag ska då? Där, titta, det var en sån. Nej. Okej. Okay. Ska upp alltså. Inte där. Ja. Det är det jag gör ibland. Typ så här. Då tittar och visar mig att jag ska uppåt. Okej. Okay. Noted. Men jag tror att jag måste vidare så här. Jag kan inte bara liksom... Nej. Amen. Krångel. Okej, så då. Titta. Fast, vad ska det här vara bra till? Här. Höll hon på länge igår, eller? Jag vet att de kom igång väldigt sent. Upp. Hoppa upp. Hoppa upp. Det var ändå ganska vettig tid de körde. Eller ganska ordentlig. Det brukar bara vara jag som spelar såna här långa streams. Ja, så nu ska vi upp istället då. Klättra, klättra, klättra. Vad bra det gick. Kanske att jag ska hoppa vänster istället. Kanske är bättre. Men snälla. Så i alla fall. Kanske där. Igen. Det är inte uppåt. Så. Där har vi en trapp. Den hoppar vi till. Stegen kanske. Det kanske kommer en death count när jag är klar av spelet sen. Ja.
Där. Bra stege. Vi hissar upp där nu, eller? Eller har ni på, håller ni på med? Den vi ska hissa upp. Japp, jag kör pacifist eller vad det kallas i det här spelet. Alltså jag tror, jag kör ju med Xbox One-kontroll. Jag tror inte de har ett gyro ens i sig, va? Ska man tajma något jäkla hopp här också? Nu! Mm. Toppen! Hej pappa Alexan för övrigt. Även om det inte, kanske inte låter så just nu, så gillar jag det här spelet jättemycket. Jag behöver inte slå på någon kudde för att få ut min ilska. Det är lugnt. Den pyser ut. Det är snarare en känsla jag kan använda. Titta där, har vi ett sånt märke. Finns det en väska någonstans då, eller? Eller... Det är bara kärlek här. Okej, där borta var det folk. Svärord kan vara kärlek. Aj. Nu är det inte bra. Oj då. Okej, jag ska ditåt. Massa folk i vägen. Ja, precis. Det var mitt krigsroll som jag drog ut. Det funkar inte så bra. Jag är lite oklar på vart jag ska, helt ärligt. Den säger dit, men var bakom stängslarna då, eller? Eller ska jag upp där? Där sprang jag nog. Vi tar en liten omväg. Aj! Ha, fintade. Men du! Jaja. Ska jag in innanför stängslet, tro? Där uppe står ju någon nisse som bara drar nu. Ja, jag funderar på lastbilarna också. För det är ju såna här hemskt taggtråd ovanpå stängslet. Man kanske kan göra så här. Suck. Ja, gott nytt och gott gammalt. Oj! No! Okay.
Okej, dit upp kanske. Ovanpå där. Ah, åh, nu är det jobbigt. Ta den, och den, och den, och den, och den. Jag såg nu. Det är ett tak ovanpå lastbilarna. Dit drar vi istället. Nu ser taket väldigt högt ut. What? Oh, det här blir inget bra. Alls. Ah! Okej. Okay. Det känns inte som att få så de meningen att göra. Men så blev det. Look, Jackknife may know. Ja, gå fortsättning. Pulp's murder, so don't let him wind you up. Used to be a pretty decent runner. God knows who he's working for now. Butiken också. Min backlog är min streamlista. Det känns som att den listan bara, den ökar mer än jag bockar av på den. Weeeee! Combat roll! Nej, det är väl tur att man har bra saker att spela hela tiden. Men det har jag. Det är ingen brist på det, inte. Aj, det var tydligen perfekt, ja. Bröt om benet också. Jag gör ju inte alls, den är ju framför mig. Det är bara kast. Nu då? Springer vi här. Går det med din egen backlog? Åh, tyken! Jag förstår dig. Hur går det med din hand, Jon, egentligen? Det fina med en backlog är ju att du kan ju faktiskt ha lite tid. Om du inte spelar direkt när spelen kommer, så kan du faktiskt titta på spelen. Få lite videos, så du kan få lite recensioner och du kan kanske sålla bort lite. Det är så som jag känner att jag kör nu. Att jag spelar bara spel som jag vet att jag faktiskt kommer gilla. Jag behöver inte vara försökskanin. Det var inte som man skulle göra. Ja, det här med att spela om saker. Det hjälper ju inte mot för en backlog liksom.
Det här känns inte rätt. Ska jag? Nej. Hör du Faithan? Inte spelat Hellblade. Det ligger på min att spela-lista. Jag vet dock inte om det är så stream... bra för stream. Eller om det är det för storytungt kanske. Jag har köpt det och så liksom, men... jag läste, jag tror grinden är öppen. Det är ju spelet, för mycket spel. Jag inte kan läsa ordentligt. Vilken grind? Här var grinden öppen. Titta. Mm, jag har hört jättebra om det. Speciellt hur mycket det jobbar med att prata om psykisk ohälsa och sånt. Jätteintresserad av det. I heard a cop did it. You heard wrong then. You a fan of wrestling, Faith? Pope was a wrestling fan. He even employed an ex-wrestler to handle his security. Jag tror att det här spelet är någonstans mellan 6-8 timmar långt. Så tanken är att jag spelar det här idag fram till kanske 9:30 och sånt. Och sen så kör jag resten imorgon vid 3, tror jag det blir. Jag ska spela in ett gäng poddar imorgon. Innan. Tack. Men jag brukar försöka undvika... jag brukar försöka undvika för storytunga spel, för det tycker inte riktigt att det gör sig i stream, för jag sitter och pladdrar för mycket. Det är som nu, jag har inte koll på storyn. Jag skiter i storyn. Därför jag undvikt rollspel och sånt. Hej Queen Youngie. Välkommen. Lieutenant Miller. I'm Faith, Kate's sister. She never mentioned a sister. Yeah, well, we're not the mentioning kind. She told me to find you if things went bad. She's been arrested. And you wouldn't be the suspect seen fleeing from the crime scene, would you? Well now, it's difficult to recall with a gun in my face. I know what you are. You know it was a setup, right? I know Kate wouldn't be capable of something like this. Har hon tagit bort mycket slutet? My captain's asking some difficult questions, and I can't even get in to see her. What do you know about something called Icarus? Det finns egentligen fanns det mer story. It was in Pope. Typiskt EA också. I think it's from his diary. You took evidence. Kate's the only family I have, Lieutenant. And Blue's in jail don't last long. She goes down for this. It's a death sentence. I won't stop you. I owe that much to Kate. FF7 Remake skulle kunna vara med på listan. Beroende på vad de gör med det. Om det är ett 40 timmars långt rollspel. Running is what I do best. Ropeburn's got an office at Sea Burfield International Shipping near the Riding Park subway. Should be a sign on top of the building. It'll help guide you. Look, I saw Ropeburn wrestle once. Jag tror, visst ska det bli kapitelbaserat, alltså att det kommer, de släpper inte hela spelet på en gång. Det var väl ursprungsplanen va? Men de har gjort om. De verkar som de har liksom rebootat sin egen reboot ett par gånger, så jag vet inte riktigt vad status är. Ja, alltså, om ni skulle ta er favoritserie på spel, vilket spelhus skulle ni helst inte vilja köpte upp det? EA eller Konami? This is EA köper Konami och lägger ner det. Vart svinkul. Vilken är din favoritserie?
Vart ska vi då? Hitåt. Precis. FIFA blir en Pachinko-serie. Eller ja, tvärtom. Konami köper EA och gör Pachinko av alla EA-serier. Ja, SSX. Det var länge sedan jag hörde något om den serien. Det här med att det skulle vara rött dit man ska. Det har de inte jobbat så mycket med. Hoppa lek. Upp. Skit i det då. Den var ju röd innan, men var det menat att... Släppte de ens ett season pass till Andromeda? De släppte ju aldrig något DLC alls till det. Fick du tillbaka pengarna? Sån liten grej. Jag har faktiskt inte spelat med dem då. Är det så illa som alla säger? Du ska ju säga så att jag älskar ettan. Eller jag älskar ju originalserien. Jättemycket. Jag älskar Mass Effect så mycket så jag sköt Mården i ryggen. Det är inte lite det. Jag ser nog Mass Effect-serien som en enhet mer än att vissa spel är bättre än andra och sådär. Så sett så sitter hela loren sitter ju i ettan egentligen. Visst, tvåan finslipper ju allting, men jag tyckte att jag gillade ju hur mycket man kunde göra med vapen och sånt i ettan. Allt sånt försvann ju i tvåan, blev jätteströmlinjeformat. Då gillar jag nog treans stridssystem bäst. Hur mycket refererar Andromeda till originalspelen? Kanske om Andromeda inte hade hetat Mass Effect och inte hade välkända raser och sånt, då kanske det hade funkat bättre. Du har ju extremt mycket tyngd bakom det namnet som du måste leva upp till. So, Roeburn did know something, huh? Wonder who he's meeting with. Get back here and we'll find a way to make you an uninvited guest. Hey, look sharp. I'm getting Blue's head for you. You must have triggered a silent alarm somewhere. Ass out now. Ass out. Okay, I was gonna look back. Ah! Nej. Okej. Okay. Eller ska jag ta hissen? Jag kan ta hissen. Nej, fick jag inte. Patchar de inte alla ansiktena? Jaha, jag kan gå på detta.
Vem har dekorerat det här stället? Du kan inte ha liksom badhuskakel. Jättekonstigt. Kan jag hoppa upp där, tror jag. Vart? Jag vet inte vad jag gör. Okej, jag ska upp dit alltså. Åh, nu kommer det i helvetena. Jaha. Kan jag bara... Nej, det kunde jag inte. Hoppa genom glas är dumt. Nej, såklart Battle Pants. Det är ingen som säger att någon måste göra någonting. Det är väl jättekul att du hade kul med spelet. Vad andra tycker tar ju faktiskt inte ifrån dig din upplevelse med spelet. Det är liksom glas i vägen. Hur ska jag kunna gå dit? Skit. Fan, inte riktigt. Jaha, jag kan boxa i luften. Tack för den infon. Jag skulle tro att om jag skulle spela Andromeda nu... så hade den också varit ganska mer förlåtande, för jag vet vad jag ger mig in på, liksom. Och jag vet att det är inte ett Mass Effect. Det är inte den klassen på det. Då kanske man drar ner förhoppningen lite och... Kolla. Jag jobbar inte med pistoler. All blues, head for the roof. Don't forget, you're probably gonna be number one today. To those guys, you got meal ticket written all over you. Yeah. Nu blir det mycket folk. Och hör sen. Tjena Martina. Här, ta den. Whoop. Det var ju inget bra rum. Typiskt skitdåligt rum. Shit. Ja,
vet inte vart det ska. Det är ju lite grann spelens nackdel här, att vet man inte vart man ska så är det ju inte lika fräckt. Flowet pajar lite då. Nu är det blått. Och parkour! No one live forever. Nej. Det har mycket bra om det dock. Jag blir skjuten i ryggen. Visst finns det en tvåa på det också, va? Båda PC-spel. Om jag minns rätt. Åh, jäklar vad ni slog hårt. Ajajajaj. Spring. Det är det. Hela spelet är gjort som en enda lång speedrun, om man vet vad man gör. Det finns även time trial-läge med. Som man måste nöta jävel om man ska ta platen i det här på PlayStation 3. Det är okej. Oh. Du är välkommen nu istället. Tryck, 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 tryck. Vad är det för konstig hiss? Det är... Jag kan säga att det har gått framåt. Bra vet jag inte om jag skulle kalla det, men... Framåt har det gått. Men det är kul. Drake's got a hideout up ahead. Head for the cranes and I'll update you when you get closer. Wee. Watch it, Nate. The Blues have a chopper incoming. Försökte jag glida under. Aj, jävlar. Drake's got a hideout up ahead. Head for the cranes and I'll update you when you get closer. Drake's got a hideout up ahead. Head for the cranes and I'll update you when you get closer. Whoops, whoops, did I see? What are your hands? Thank you.
Bra glidet. Men vad fan. Let's fight us. Vad vill du med mig egentligen där borta? Nu ska du få. Oh, så kan jag inte ens tajma det. Nej, jag spelar inget inom Steam Link. Det enda jag gjort är att sätta upp det och testa det. Aj. Nu då. Ja, där. Det tog inte. Så klättra då. Nej. Det är mö folk i vägen. Ska jag klättra också på det? Ja, jag är från Västergötland, ja. Jag är från Borås. Det här ligger till med min riktigt bonddialekt. Då blir det mö. Klättra! Bra klättrat! Nej, det var det inte. Nej, jag fick börja här. Nu då. Västgötska här inte.
Var är du från? Jaha, du ska återanpassa dig till Småland. Jag trodde du var till Småland. Okej. Okay. Got it. Småland som i typ Jönköping. Ja, Skara. Ah. I see. Nu är jag smidig. Nu är jag ruskigt smidig, känner jag. Parkour! Ibland chansar man. Ibland går det inte bra. Om att inte spelet kunde visa vart jag skulle, så stressa mig hjärnet, så... Ja, vad är grejen med Lish? Jag tror det var någon som skrev det på vår Discord här nu idag eller något. Jag tror nu att googla upp vad Lish var på något. Jag antar att det är lika fult som när folk kallar Borås för Borran. Då skäms jag lite. Det gick bra. Okej. Den här stegen bytte färg från blått till stål till rött. Ja, alla färdigheter har man direkt. Sa han a shitload of booze? Jag tror att jag sprang tillbaks. Precis, för dit jag fått försöka ta mig. Det är inte så att jag ska ner då. Hör du spel? Kan du berätta vart jag ska? Men nu då?
Nej. Det finns boråsare som kallar Borås för Borran. Ungefär samma typ av människor som kallar balkongen för ballen, skulle jag säga. Det är de som säger så. Ajajaj! Hit då. Marsta. Låt som Märsta. Nu går det inte så bra för dig, Faith. För lite tro. What? Skulle jag... Okej. Jaha, det är sådana här. Chopper's got a call from its mom. It's bugging out. Not for long, I'll bet. Ja. Nej! Jag ramlade av! Här sumpade ingenting. Kom vi framåt. Fast... Ja, där. Tålig snubbe det där. Death by taggtråd. Ja. Men det. Stegen. Var? Men nej. Upp. Men var? Hur? What? Där, insta-death-taggar jag. Mirror's Edge är som Mega Man. Hej. Inga konstigheter alls. Nej, men... Jälka. Jälka. Vad är det? Jälle var det. Oi. Did you just do what I think you did? God damn it, girl. I just spilled my Joe all over the keyboard. Hey, can you get a message to Miller?
I need to see him again. Sure. Där. Ni som kan det här spelet, hur långt skulle ni säga att jag har kommit? I received your message. I started looking into Ropeburn. Why? He's Travis Burfield, Pope's head of security. You think he killed Pope? Maybe. He sure as hell set Kate up. Wanted a cop to go down for it, and he wasn't alone. Heard him mention Project Icarus. Burfield is dangerous, Faith. He's not someone you want to mess with. He framed my sister. I'm sorry, Faith. For what? For this. I don't want Kate to go down for this either. But we've got private firms muscling in on our districts. Bolstering city security, they call it. They're breathing down our necks, waiting for us to slip up. The only way they might go easy on us, and easy on Kate, is if I give them... Me. Yes. Fast Joe är väl ett ganska väl etablerat slang för kaffe. Det finns en hel kedja i USA som heter... heter den någonting Joe? Kaffekedja. Joe and the Juice. Just det, den tänker jag på. Finns väl i Sverige med. Finns på Landvetter i alla fall. Going in the direction of Roeburn's meeting. You think it's Roeburn's pal? Maybe, but it looked like a CPF one to me. How many other people can get their paws on a bird in this place? Not many. Hey, you better get going if you want to catch them. And keep on street level too. 12 år sedan Mass Effect kom, ja. Kan nog stämma. 2007? 8? 80 där stället. Så, okej. Okay. Och det var eligt. Släpp, släpp. Mm, 2008 låter bekant. Ja. Tobbe med många punkter. Nu förväntar jag mig en riktigt svår fråga. Building plans say there's an electric fence there. Last thing I need is a fried runner, so don't go taking any chances. Power the thing down. Ja, tvåan kom väl... Men det stod ju först att jag hoppade in i den. Danger, danger. Okej, jag ska åt det hållet. Vad håller jag på med här då? Här kommer sten du här. Det är bra. Som sagt, jag kör nog fram till typ 9 idag. Härifrån. Kanske klur du upp oss här. Nu. Nu. Nej.
till. Oj, se till att ät. Nej, det har jag inte gjort än. Men jag hoppar hit. Sen hoppar vi hit. Det gjorde inte så mycket andra då. Knappen. Ja men åh. Tack. Ja, titta. Progress. Mm, jag tänkte se Parasite, jag och tjejen. Och vi hade med den. Vi var ju på Israel i en vecka nu över jul. Vi hade med den. Men vi sa att vi kollade inte på den där. Vi kollar på den när vi har lite mer ro. Än att typ sticka upp den på flygresor och sånt. Whoop. Ja, titta där. Vi kollade på nya Jumanji istället. När vi var lite småsjuka på ett hostel i Palestina. Den var långt över förväntan bra. Ja, den är ju koreansk. Det var mörkt. Tänker du typ Train to Busan eller sånt? Sen finns det den här monsterfilmen också som heter... Gud, nu kommer jag inte ihåg. Braleshi, du kan det här garanterat. Koreanska monsterfilmen. The Host, ja. Tack. Nu ser det ut som att det är någon som hostar i chatten. Ja, Baba, är det den jag syftar på också? I rosa rummet. Jag ska se om jag hittar rosa rummet. Is this the pink room? This could be the pink room. På tal om Red Rum så har inte jag sett Dr. Sleep än. Alltså det finns ju en... Vad ska man säga? The Rock Jumanji är väl typ en reboot eller vad man ska säga. Den hade inte så mycket med den gamla att göra. Men tvåan till nya Jumanji går väl på bio nu? Typ.
Mm. Varför är du inte sugen på Dr. Sleep då? Det är ändå Stephen King medverkande. Men va? Ibland är du knepig. Okej, jag vill upp där. Hur kommer jag upp där? Vi börjar här. Så gör vi lite sånt. Lite parkour. Han steg, trevligt. Jag kommer inte ihåg vad Robin Williams karaktär heter i originalet, men jag misstänkte att det var det de refererade till, för jag såg det där namnet också. Ah! Death by gas. Det kommer steam, så jag måste skruva på en valve. Where is the valve? Vill du stänga av gasen, va? Vrid på lite valv. Bott i Korea alltså. Tell us more. Miller. Shit. G-Man. Yeah. Should never have trusted a blue. He's with Ropeburn. Bet he's up to his neck in this Icarus stuff. I'm heading up. See what I can find out about Hope and Kate. Ett år sedan då. Vad gjorde du där? Jag tror den frågan är ganska given. Svaret där är ganska givet. Hur är du? Pluggar du språk eller bara allmänt kul att plugga i ett annat land grej? Aj! Det gjorde ont. Du behöver bleka tänderna. Jaha, jag kunde göra någonting alltså. Okej,
Jag kan liksom inte göra någonting. Eller kan jag det? Det är bara en lång cutscene. Vilken knapp? Nu kommer han här. Nu ska du få. Nord och syd, ja. Svinbra. Who killed Pope? You? No! I hired someone. Who? A professional. Meeting him tomorrow, 2 p.m. Take him in the mall, downtown. You'll recognize him. Why were you with Miller? You sure you want to know about that? Pull me up and I'll tell you. Watch him, Faith. Try anything in your road. Someone shoot. They got rope burn. What the? Blue's about to crash the party, Faith. Get out of there. Vi gittar. Nej. Kan jag säga att jag har ju spenderat mycket tid i Asien, men inte i Korea. Så koreansk mat är jag inte super hemma på, förutom Korean barbecue. Det har jag ätit mycket. Och så gillar jag kimchi då, såklart. Vad? Det är så retar. Oj. Tydligen. Knappen som visar vart man ska hjälper ju mig inte heller. Det vill säga att det inte är helt solklart det här spelet alltid. Jag ska in hit alltså. Men åh. Solklara luckan i taket, ja. Kan jag tänka mig att du spelar en brorsan, Jon? Eller så hyrde du bara för att kunna trycka på hans rumpa. Väldigt viktig detalj. Kickar vi upp det där. Mm.
teppanyaki och Korean barbecue finns väl att hitta lite i både Stockholm och Göteborg, va? Jag ska väl hitta något annat, va? Gå i cirklar här lite grann. Jag förstår. Du får åka dit enbart för matens skull då. Okej, det är dit jag vill. Alltså måste jag upp dit. Jag måste hitta sätt att svinga på den. Alltså måste jag dit. Måste upp på den. Okej. Det är bara att åka. Det är närmare än Korea. Japan är också ett sånt mål som jag inte har möjligen åka till den. Det ligger på listan. Tack för den. Trevligt. Är det där borta den här röda är? Kolla. Värsta parkouren. Signal set. Seems you might be clear of the blues for now. Looks like the riding park subway stops closed. Some kind of renovation work. Alltså Jönköping, Stockholm är ju bara 3 timmar bort. No. No. Det märks att det börjar bli mer klurigt nu. Det blir nästan lite pussel av det. Då börjar man ta reda på vart vill man. Du får åka själv annars. Kan rekommendera ensam äventyr. Jag är en sån som typ åker på festival själv och sånt. Så det är väl jag som är lite annorlunda i och för sig. Sätter mig i situationer där jag tvingas socialisera med folk. Streama, ja. Tvingas socialisera. Försöker man göra kickar i rulltrappan? Oh, här kan man gå. Nej! Pranka mig lite. Öppna dig. Nej, tjafsa inte i rulltrappan. Get ready to fight. Get ready to fight.
stå åt höger håll, käft, ja. Jag som icke-stockholmare har ju lärt mig det ordentligt också. Först får man ett jävligt ont öga. Override switch in my office. Och stockholmare är väldigt glada i att typ visa utbölingarna hur man ska göra. Kom inte här och kom liksom. Jag var för skillad. Men kan du... Ditt härke. Så. Tidningen Nature med en fisk på. Lite sugen på att läsa den egentligen. Har ni inte några så här in-house-regler i Jönköping då? Det som gäller även där. Ja, vad fan, nu kör vi. Äta ägg på tunnelbanan. Behöver det vara en regel? Mikrad fisk, jag tänkte. Mikrad fisk generellt är inte toppen, alltså. Nej, stopp. Jag hör ju vad du säger, men jag vet inte om jag ska respektera ditt stopp här. Stängt liksom. Ja, just det, titta. Titta, det är ju här nu.
mos. Trycker vi på anti-mos-knappen. Här påminner mig om Alien 3. Han står och skrubbar de här luftturbinerna. Den har inte jag sett länge. Det borde jag göra snart. Ja, är ni på väg in där eller? Va? Vart menar han att jag skulle hoppa på ett tåg? Bra det gick. Det är som Beat Saber. Också saker. Det är skönt att få en sån i skallen när man åker tåg. Kom sen ut och bära. Det var tvärt stopp. Dennis Hopper i Speed. Åh, det tänkte jag också på. Ja. There's a train coming behind you. Get the hell out of there. Nice work, kiddo. Real nice. Did you get any more trouble, so let's not jump near you. Vad gör du nu? Snyggt att göra en sån uppflip i trappan. Hallå, Celeste. What are you thinking about? A murderer? Yeah? Yeah. Pope's. Got a tip-off about a meet at the New Eden Mall tomorrow. Gonna pay a visit. Shit, Faith. Why are you doing this? It's not your fight. Just, I don't know, lay low. Everything's changed. The city's different now. I keep thinking of my folks. They thought this place was something worth protecting. Mom and Dad were friends with Pope. Organized protests, lobbied the mayor, took me and Kate on marches. But I never really understood why back then. What it meant. Alla har röstat i bästa spelomröstningen på Slampriket, va? Om inte så protest marches in och gör det. Went bad. That's rough. After that, we well, pretty much fell apart. Dad never forgave himself and I well, I left home soon after. Fast vem var först egentligen, Jon? Guess I never really forgave him either. That's when you met Merc. Då får du ju resta då, Quid. Breaking into his place. Fast är det nu du säger att du inte har spelat något annat än WoW i år ändå, så? He offered to train me. Felt like a good way off the street, so I took it. Not much else going for me. What you're doing now, Faith, is the fastest way to get yourself killed. They got my sister involved, Sel. And I need to clear her name. I owe her that much. I'll survive. That's what we do. Survival is overrated. You need to live a little, too. Hey, you want to come with me tomorrow? Could use the help. Can't. Fast Quid, jag gissar att du har sett rätt mycket av nya spel. Look, utan att ha spelat dem. Someone's bound to start shooting at me soon. Ja, precis. Ögontateringen. Faith, take care. Ska jag ta care? Vem är care?
mall should be ahead of you, but watch it. Mayor Callahan's on some kind of campaign drive about. A few streets away, so there are roadblocks all over the place. Mm-hmm. Ja, det blir väl att jag kör en bana till då. Den kanske kommer ta lite tid. Men... Men var det... Okej, vi droppar där. Det var långt, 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 långt. Eller? Är det för långt? Så är det istället. Nej, så för att du sminkat över den varje gång jag träffat dig. Det vore jätteroligt om du hade en sån. Gud vad jobbigt det måste vara om inte ha runner's vision så allting är rött dit jag ska. Det är krångligt som det är. Hijackat min hiss! Filibustra. Filibuster Linus, ja. Häpp, den gick inte, såg jag precis när jag skulle försöka hoppa. Vilket spel tror ni vinner omröstningen? Ett svårt spel. Svårt som i Sekiro eller svårt som i typ... Vet jag. Gris. Ja, mina topp tre har jag ju inte... Har jag varit ganska öppen med. Det är ju Sekiro, Resident Evil och Sayonara Wild Hearts. Ja...
ska vi göra här uppe då? Kan hoppa dit. Skit! Var är jag ens? Och nu kom dummingar! Inga dummingar här, tack! Inga dummingar här! Tvåan och ettan av vadå? Av detta? Eller något annat spel vi pratar om? Men så tappar jag allt momentum. Vi gör så här istället. Om det är det här spelet syftar till så är det Mirror's Edge 1 detta. Ja, det är ettan. Jag gillar inte tvåan alls. Jag försökte spela den när det kom, men det var inte för mig. Blue's moving to the roofs ahead. Looks like you're gonna have a fight on your hands. Okej. Det är fortfarande inte vad det ska. Ja, jag visste inte att du också hade fastnat för Jon. Det är bra. Bra spel som alla borde spela. Nu är det jobbigt. Ska dit upp. Det är hit den. Och så klättrar när det är 700 gubbar. Upp fort som jävlen, så. Den kommer när den kommer. Så kan vi säga. Det kommer komma lite info om grejer som händer i januari. Rätt snart. Fick ni en sneak peek igår? På vilket sätt? Varför? Vad baserar du det på? Pappa. Thank you.
ska också säga att jag inte har spelat så jättemycket spel som har kommit i år. Control till exempel har jag inte spelat. Däremot så har jag tänkt att streama Control rätt snart. Jaha, ni har fått lite sneak peek på hur upplägget är. Mm. Det kommer nog lite info om upplägget rätt snart också. Nej, det var jättedumt! För PS2-spel har du hittat. ...1993 års bästa spel. Kom det inte en hel del bra grejer 93? Stora ord. Downhill Domination, aldrig talas om. Dark Summit är väl ett rollspel, va? Downhill Domination låter som ett snowboardspel, kanske. Aj, aj, aj! Dödstaggtråd! Som jag kände igen Dark Summit, men det var ju inte. Peter, släpptes Horizon Chase Turbo i år? Det är ju inte med bland kandidaterna. Jag vet ju hur många som gillar det spelet. Mm. Det där låter ju fantastiskt. Jag gillar att streama dumma spel också, så att jag får inte försöka komma ihåg det där. Kul hade det varit om du hade sagt donk. Det var länge sedan nu. Så jag är jätteförvirrad med vart jag ska. Hej Ludde. Var? Nu tar vi upp parkourar oss lite grann. Och hoppar. Fel knapp. Jag gick bra innan. Jäkla kant i huvudet. Även om det jag har jättemycket problem hela tiden, så är det fortfarande
jättetrevligt att spela det här. Det är roligt liksom. Även om man dör mycket. Jag hoppar ner här. Så. Ingen där. Okej, jag är inne. Exakt så, Peter. Det är massakervänligt. Stå där och hoppa och gittra. Det här är grej. Mycket pang-pang där. Det är okej istället. Åh, helvete vad de skjuter. Där på så. Oj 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 oj. Nej. Ja, jag vet. Det är nog den vägen bara, okej? Okay? Sluta tjata på mig. Ska vi inte lyckas med det här nu då? Titta. En blomk. Du måste gå till roof, Faith. Sluta! Känns man inte? Jävla pangande på dem. Var är hans? Jag har fortfarande inga bottar, så inte. Men jag börjar klockan 6. Tog en annan väg. Det är för långt för att springa så.
Vi får tänka om här istället. Ja, det gick att göra så. Det var ju lite lättare. Sopigt. Du, nu chillar du. Det är alltid Roborns fel. Okej, dit upp. Då behöver jag ta mig. Get higher, Faith. Så jag var. Nej. Var? Ja, titta. Nu ska vi trycka på knapp. Tack, Lode. Men den hade ju stannat. Jo, läget är jättebra sånt där. Planen ikväll här är väl att jag ska köra den här banan ut. Vi tror väl att det är ungefär hälften av spelet där. Ja, det vet ju alla att det här är en dödsventil. Rör du den så är det liksom instadöd. Är den still nog nu? Nu så. Goddamn machine gun. Studsa upp där på något sätt, men det är en jäkla balk i vägen. Här då. Nej. Nej. Gud vad ljus det var här. Kan man ens göra så här, tror jag. Det gick! Oh shit. Ja.
Satans. Jäklar vad jag hoppa. Och här är det bara något rött. Jag hackar upp mig ändå. Han hör inte det här nedanför, eller? Det bara regnar splitter på honom, men det är lugnt. All clear up here. Är ett lifehack att bara äta chips? Jag ska på 3 förfester innan festen på söndag. Jag ska göra turné i Göteborg och hälsa på kompisar och göra till förfester helt enkelt. 3 stycken ska jag ta med dem. Normal. Should be one last door and you're out of there. Choklad är mitt kryptonit. Jag gillar det alldeles för mycket. Jag kan inte riktigt säga stopp. Looks like my little friend is back. Think he's the assassin? I don't know, but I think I know someone who does. Vad är klockan nu då? För nu är jag klar med kapitlet. Den är 9. Fira? Vad är det du ska fira? Fira det nya året. Och då blir det gott. Hela krispet är det. Hey, Faithy. Nice of you to drop by. With a little bit of persuasion, Ropeburn was pretty chatty. Told me about his meeting with Pope's killer at the mall. Mm-hmm. And you're thanking me, right? Skulle, men det blev inte av. Ja. Guess who was waiting for me? Cheese hearts, ja. Det är ju du och Bob. I just go there for the pretzels. Bad case of the blues. You wouldn't have to mer på flaming hot crunchers istället. Det är min grej. Besides, if I wanted you dead, don't you think I would have just killed you myself? You're right. A creep like you couldn't have organized. Now, don't be like that. Ropeburn's dead. I'm impressed. Wasn't me. You need to be careful who you hang around with. Oh, I learned that a long time ago. And yet, here we are again. But I'm afraid I'm gonna have to cut this little meeting short, Faithy. Places to be, you know how it is. Try not to get yourself killed. Merc, you can stop pretending not to listen now. What's up? Can you do a search on Pirandello Kruger Security? On it. Why do you ask? Been seeing their name. Spagans Kant. In Ropeburn's office and somewhere else. Distinctive logo. Getting anything? Just what you'd expect. Alarms, fencing, armored cars, private security. Oh, and they secure our world, apparently. Where are they based? Few offices around town. Just got a new place down near the docks. Get me some coordinates. I'm gonna go check it out. Exakt så, Peter. Exakt så.
The docks 5 p.m. Kan inte någon bara kolla på en guide hur långt jag är? Om jag är ungefär hälften. Jag skulle behöva sluta för dagen. Och sen fortsätta spela imorgon klockan 3. Är planen. Det kanske till och med går att kolla på chapter. The New Eden. Som är chapteret jag kör nu. I don't know. Jag vet inte. Lite mer än hälften gjort. Bra! Det blir jättebra. Klockan 3 imorgon. Fortsätter med det här. Hoppas vi ses då. Så får ni ha en fortsatt trevlig kväll och helg. Och så måste jag göra så. Så, puss och kram. Hej då!